Weekend Television. Weekend Television. När Sparkly sångare CeeLo hör inte bara det söta barnet man hör i intro på CeeLo Green is a Soul Machine, utan även en dotter Sierra. Att ha CeeLo som pappa har gjort henne till en liten diva, så i led med det vill hon ha en sweet 15, bara så att hon kan vara den första bland sina vänner med att ha sin lilla övergångsrit. Men när skolbetygen inte är vad CeeLo